Tjena, vill du också prova CrossFit? Hej, jag heter Julia Johansson. Idag ska vi se hur man gör lite CrossFit i rullstol. Några olika övningar. Jag vill säga att det är en ganska ny hittad kärlek för mig. Så att jag är ingen expert. Men ja, hoppas det går bra. Ska vi köra runt. Och om man inte vill hoppa över kan man använda benen. Så då går det att göra så här. Det ska fastlås. Och så bara köra. Det här är mitt alternativ till ett marklyft. Som det ser ut när man står upp så har man en stång och där kommer knäna iväg. Det funkar inte. Så jag gör på det här viset.